Tuta. När det blåser. Så det är bara.
Sonja och Pippan stannar kvar. Ira! Nej, det var min brorsa. Däremot Ronja och Piltan kastar på mig. Så om du vill kan du få hälla en hink på med vatten på dem. Grön boll. Gunilla vill ha filmen. För utvecklingssyftet. Nej, det får jag inte. Va? Därför jag skulle kunna filma hela. Om jag hade haft tiden så skulle jag ha gjort det. Du filmar aldrig med matchen, Niklas. Det här är bara bli favorisering av laget, så vet du det. Ja, precis. Crazy. Allting ni säger kommer att vara med i filmen. Vad sa du? Håll dina vänner nära mig. Ja, precis. Hallå, kommer ni igen? Kom bort. Jag ser en bolljävel där. Kör dupen och sådär skrik så jävla mycket. Borde det inte vara tekniskt för mig att skrik så jättehögt när jag blev förut? På er match?
Vad skrek de för något? Den skrek så aska. Det hörde jag inte. Men vänta. Ja, precis. Vad skulle jag filma någonstans? Jag vill bara filma på en sista person. Huddinge gjorde ju det. Jag tror det var Huddinge som gjorde det förr. De tände bara på De kollade bara på offense. Eller vad var det som kollade på? Det var fan, gå ut och skjuta med oss. Sen är det, ja, det ska jag göra. Så, de kommer hit och inte välkomna någonstans. Är ni inte? Varför då? Nej, suger. Vi ser på en sån här skola. Sen är det inte de bara har oss. Jaha, okej. Snart får vi gå in. Kan inte bli någon annan? Kan inte han filma? Vem vet du? Spänn. Han skakar. Vet du Nissa. Ni får gissa. Du heter Nissa eller hur? Du heter Sven. Heter du Ahmed? Heter du Ahmed? Det heter Abdullah och det heter Eggis Regis. Eggis Regis? Shit alltså, de skämt att köra inte. Kör inte jag nu lite. Gissa vad jag heter. Du heter Arnold. Jag fick inte veta att jag är Rohan. Du heter Konstantin. Nej, Rohan. Jag heter Rohan. Rohan? Shit, vad tungt alltså. Det är ju pseudonym, heter R-O-H-A-N. Vilka svar är det? Ja. Det är Rohan. Det är en stor syster och det är han. Vem är din storbror? Resan. Resan? Shit, vilka namn i familjen alltså. Alltså Ronny heter mig. Ronny är inte så tung. Men det är liksom inte svenskt, men någon står som ett fint. Men ja, det vet jag. Jag känner din syster. Fett jobb. Hon heter mig. Hon heter mig också. Känner min storebror då? Spelar han basket? Nej, han är inte. Hur gammal är han? Han är 22. Ja, du, då känner jag honom nog inte. Sorry. Jag har gått i samma klass som honom. Va? Gick du i samma klass som? Resan. Klassen? Resan. Hej, kan du, Niklas, för din ska jag också sitta här. Sa du? För din ska jag också sitta här. Du, den där kommer paja, tro mig. Ah, shit. Jag vill också sitta där! Kommer den här typ springa? Precis. Kommer den typ göra. Hur mycket väger du? Så jag väger 67. Man brukar fråga. Väger du 110 eller hur mycket väger du? Det väger 80. Och hur mycket väger du? Nej, jag väger 60. 60. Nej, Nicka väger 60. Jag väger 67. Hjälp! Hjälp! Det är förutom att de är musklerna som jag. Det här kommer bli plats. Kommer han kommer skratta eller vad? Nej, han kommer inte. Ja. När ni två ramlar kommer han skratta. Ja, jag skrattar alltid lite. Det är skönt och elaktigt, speciellt om man är över. Hej, Rohan, har du pengar? Shit, vad hemskt. Jag har en 100-lapp med skatt. Cashflow. Kommer ni få resan på? Ni får en krona och så får jag 5 000 av er. Nej, det låter gå till alltså. Shit, det är värsta sätt. Tjejer, jag är en kille. Kalla mig tjej. Ja, du ser ju lite ut som hon. Va? Du har inte fina, vet du, ögonbryn, just med den. Johan.
växer mer hår än de gör. Du måste buska över en riktig man. Kolla på det här. Det är så buskigt. Och så måste du träna. Inte noppa dem. Inte noppa dem. Vilken är din favoritspelare? Jag. Det är på fotboll. Du bror han, det är så här. Jag gör för allt riktigt. Gillar du fotboll? Han är idiot, Neymar. Gillar du fotboll? Jag gör god fotboll och jag är mycket till mål. Jag är den enda som gör det. Shit, tungt Johan. Jag tycker inte om fotboll, jag tycker det är en tömt sport. Jag är bättre än dig på fäktas. Kan du fäktas också? Ja. Fäktas då? Jag går inte på fäktning. Du, Johan. Jag är ett fäktmästare. Jag fäktas hela tiden när jag var liten. Jag rörde inte tv-spelen för jag var 10 år. Då fäktas jag bara innan 10. Du, jag tar det så jävla hårt. Hej, vi går ut. Ska vi varsin pinne så fäktas vi. Mån skadar inte någon. Pappa! Får jag fäktas mot honom? Men jag gör det ändå. Nej, Johan. Du kommer göra det. Jag säger bara så för att han kommer göra mig. Jag kommer göra att jag kan vinna om Måns är ett fjärdmed. Ett smeknamn. Åh, vad bra. Jag är snyggt på andra sidan. De har så mycket rörelse. Bra, Lina! Cashflow. Vi gjorde för 10 år sedan. Deras målfittar. Det är ju katastrofiskt. Jag känner det i kuppen. De försöker bli nöjda. Nej, vi vann. Vi körde ett träningsmatch. Vi vann ju. Vad skriker du? Det är liksom funderar vi också på. Killarna kör basket. Det är en tyst och coola. Vi är kyliga. Vi är kyliga och växer asså. Nästan kom jag kvar. Jag sitter. Turkiska får göra. Men om du pratar, kolla, när du pratar turkiska. Pratar arabiska. Jag pratar inte arabiska. Inte du heller, du pratar turkiska. Kolla. Rohan. När du pratar turkiska, använder du svenska ord då? Säger du istället för av det man säger på turkiska för springa, säger du springa då istället för det turkiska ordet för det? Ja. Nej, det är inte det. Du pratar inte turkiska, du pratar ju svenska. Nej. Pappa, du pratar turkiska. Ja, jag tror inte. Och jag vet att du skojar. Nej, Johan, jag pratar inländska. Det är coolen. Arab. Vad sa du? Jag kan faktiskt också persiska. Så fogi. Kan du persiska? Lite. Det är så fint. Skubi, du meriens, skubi. Men faktiskt, jag pratar med dig i Iran, eller hur Johan? Till Arab, det är så jävla klart. Du, men du, han tycker mig också då. Ni har ju lyckats samma vanor. Ni är inte jävla snålande med priser. Ni prutar hela tiden. Man kan inte komma ut med konstig kamp. Okej, nu har en fråga. Varför har ni inte ett fast pris på saker? Kan inte bara en sak kosta ett visst antal som man slipper hålla på en halvtimme? Vet du vad lila är? Vad sa du? Lila. En färg. Nej. På svenska är det, men vad är det på turkiska då? Pengar. Lira. Ja, lila. Ja! Är det pengar? Ja! Typ en 10 lira, det är 20 kronor. När jag var i Turkiet, då vill jag köpa en giraff, okej? Okay? Giraffen kostade 150 spänn. Och jag bara, nej, det här kostade 150 spänn. Så putade jag med den här snubben av arm i en timme. Tills jag fick den här giraffen för 65 spänn. Det är en giraff. Varför kunde giraffen inte kosta 70 spänn? Skulle betala 70 spänn för att få den här giraffen? Det är inte vackert. Nej, jag ska köpa en kula. Och en kula. Och en kula. Och en kula.
vet ju det, de vill ha ett land. I Turkiet, som jag säger, som är kurdiska, de vill ha ett land som kallas Kurdistan. Men i Turkiet vill de inte ge dem det landet. Alltså, du är så kurder, de skicks så här, de skor så här. Bra! Men ska ju ha skägg emellan nötterna på hand. Ja, raka inte dig så får du skägg. Ser du? Raka inte dig så får du skägg. Nej, jag får inte så äckligt fjol liksom. Så ser det jättefint ut här på överläppen. Det är man får när man tar någon. Och så är det svartis. Vad menar du med svartis? Svartis. Svartis. Johan, du vet inte, jag känner några små sådana människor. Några gånger när man säger fjortis. Du sa fjortis, eller hur? Jag sa inte svartis. Lyssna, det är rasist. Det finns jättemånga svarta människor i världen, okej? Okay? Han är svart. Nej, Niklas är vit. Han är europea, nere och svensk. Niklas familj har bott i Sverige, så det är gone fine. Men varför är svarta? Nej. Jag har många kompisar som är svarta. Kom igen nu! Niklas och Kinka, han heter Niklas. Rohan, du heter Rohan, ditt land i Sagan om ringen. Det bor en massa hästmänniskor. Det är ju ascoolt. Jag satt och tänkte på men du var min större brorsa som ville att jag skulle leta dig. Det är ett asbra val. Och egentligen vill jag att han först vill jag att jag skulle leta Rohan. Bra, Tabby! Kom igen nu! Det är bra. Skulle vi leta Rohan? Rohan är coolare. Rohan, vad heter du mellannamn då? Jag vet vad jag heter baklänges. Nahon. Vad heter du mellannamn? Mitt mellannamn, det är Axel Henry. Måns Axel Henry Kalligan. Vad heter du? Det är Rohan Killian. Den är en annan kille. Sitt inte på mig. Själv heter han. Sätt dig på mig. Du, jag älskar skräckfilmer. Kalla inte mig tjej. Du får han en tjej. Rohan, kök inte vara kvinna alltså. Vi går på den vitaste skolan i hela världen. Jävla, så liksom färgen. Var inte en wigger då. Är det bäst du kan? Pajas. Du påminner om det. Ska se vad han har gjort när han kastade en sten på hans huvud. Känn vad han är. Allt ni ser spelas in. Glöm inte. Titta! Har vi stadiga turkiska? Ja, jag tror det alltså. Men pappa, jag har inte frågat ingen. Men den här matchen är slut för jag fick tas mot honom. Hej då. Kan du säga hej till Rohan?
Heter hon? På kurdiska. De får alla se då. Backen får liksom det som är kvar. Backen är fulast. Ja, backen är... Jag ska alltid spela utan tröja på. Nu har jag målat. Då var jag inte sett. Tre av mig tre med mål. Va? Gör du mer mål än jag? Nej. Jag är jättebra på fotboll. Du ser varför. Johan, Johan, Johan. Du är också. Du har bara inte riktigt. Du laddar ju tänderna i stället. Jag riktar också när han var yngre, men du har fixat det. Du kommer fortfarande tappa tänder. Du har fortfarande massor mjölktänder. Nu. Jag har bara tappat några. 10. Jag har tappat de här. Kolla vad konstigt. Jag har tappat de här. Den är fel. Det går. Ja, den tappade jag också. Det var grejt. Det var asfalt. Kolla av din här. Nej, det tror jag inte. Jag är inte säker på att du inte kommer göra det. Det kommer inte. 61. Vem är det bara? 61. Ja, vad ska jag med dem då? Jag köpa Legostar. Jag måste köpa alla distanser. Eller ska jag köpa Barbie? Jag ska köpa distanser. Ska du köpa Barbie? Jag ska köpa mina pengar. Jag skulle köpa en Ferrari om de hade miljoner. Nej, Ferrari skulle så jävla kul. Vet du vad som är kul? Pusha mig. Nej, det är inte det. En Mustang. En gammal Mustang. Som är 70-70-talet. Det är en grann som är Johan. Ja, det är det. Så. Ja, ja. Vi har fyra. Vi har fyra. Vi har fyra. Vi ska köpa... Det ser bara bra bok. Nej. Han har favoritbok. Nej, vad? Han har favoritbok. Ja. Ja, det är det. Nej, vi byter plats så får du låta den här kanske. Kommer vi ramla ner? Ska man kunna filma? Ja, det är därför jag vill att han ska göra det. Vi ska spinera på och sen kommer jag på något. Ja, ja. Så, och så. Snyggt. Bra, titta på korgen, bra. Titta på mig så här. Okej, det är bra, titta på. Bra, Ida!
Kom igen, Ture! Kom igen, tjejer! Vad är det? Kom igen, Ture! Springer vi! Springer vi! Springer vi! Kom igen! Upp med bollen! Ja! Bra! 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 Bra, Petter! Petter! Bra igen! Bra!
Bra! Hjälpsida! Hjälpsida! Två still bara, händer upp. Det räcker, bra. Det räcker. Jag bara med bollen. Diana.
Du går mot fem män, du går bakra. Det är svårt. Hallå, boll! Du tar en gammal. Sätta er tjejer, ta emot det. Lätt ur tjejer! Hämta på mig bollen! Hämta på mig bollen! Lugn och släng bollen! Bra! Bra i den! Bra! Kom tjejer! Tänk tjejer! Bra spelat! Bra boll tjejer! Kanten så att du liksom... Och skål! Nu har du skål! Bra! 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 Det är rätt.
15 sekunder. Nej, jag är ute nu. Nej, vi kan räkna. Här skiter vi. Nu kör vi så här. Mia och Maja, lyssna. Mia och Maja, 4-5-er. Och nästa, Filippa, 2-a, jag har 3 sekunder för efter snubben som är. Jag halkar nästan 7 år yngre. Victor, gör om ju rätt. Håller nummer 8. Lyssna.
Sa till dig fyra gånger, du kan inte passa på en meter. Gör inte det då. Det är taskigt för din grann. Du tappar den bollen. Du passar här i bollen. Du får inte mot den. Håll i bollen istället. Dribbla. Kom igen Erika, det är bara att köpa på. Sätt upp din kött. Thank you.
Viola, titta! Viola,
Thank you.
Är det bollen eller inte? Kom igen, tjej! Det är alltid vi förlorar, hon skickar poängen. Ja.